Sen är det vitt, sen är det svart, sen är det vitt. Ja. Det är precis så Kadil som rullar upp här på plan. Det är svart och vit, grymt clean. Ja. Thank you.
den skulle jag gissa på. Ja, den låter sinnessjukt mysigt, så den skramlar inte så mycket där med. Svart. Han lägger mot svart och vit rök, det är helt underbart. Det är Mr. Chess. Mm-hmm.